käkar sån här stor, vad heter det, vanlig snigel hemma med skal och allting. Inte? Ja, det är bara bubbla i munnen. Monster. Bara äta upp allt. Bara kör allt? Ja, ja. Okej okay då. Skål på det. Skål på det. Hey, I've got a game to play. Might take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Snackers. Och jag hinner inte ens börja min rotationstour innan vertikalpappan landade i min axel. Vi hade en sjukt trevlig kväll igår. Var den så klart? Ja, det var fantastiskt. Helt magiskt. Kom hem också. Det gjorde vi. Det var inte alla som kom hem ironiskt nog. Det finns faktiskt en person som fattas. Nej, det var mest irriterade. Städade, i alla fall. Jag är ändå rätt ung, jag borde inte vara städad, men... En gammal själ, tänkte jag säga. Precis. Du som ändå har koll på Massastads, vad blir det heta inför detta året? Jävlar med det. Ja, men du är tillbaka på elfronten nu. Det känns jättemycket helt längre, va? Ja, det är länge. Man ser det egentligen bara med stora gösar och reklamaffischer, liksom. Ja, jag är lite hemlig av mig. Ja, du... Jag smyger lite med mina vatten. Det är perfekt att svara med. Det är väldigt... Mycket båtar och... Ja. De här blå passarna som man får kika och sprida. Lyssna mina vänner, leta upp egna vatten. Det är inte svårt, det tar bara ett par tusen timmar. Men det är värt det, eller hur? Går vi vidare? Det här är ju förmodligen Sveriges absolut mysigaste mässa. Utan några som helst konstigheter. Och ska jag vara helt ärlig, så är du en riktig super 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 nörd, så är det här den enda platsen som du ska befinna dig på. Ljudkvaliteten är säkert svinkeff, det ber jag om ursäkt för jag gör det här med mobiltelefon. Då Adam Landén på Ram Mounts inte har sagt till att jag har korrekt kamerautrustning. Det är hans fel alltihop. Som sagt, en av få mässor som den bokstavligt talat har allt. Båtar, kajaker, fantastisk underhållning i form av massvis med olika filmer. Vi hade bland annat Kanal Gratis, Pike Hero som avslutades här, som tur var, till Mabut och hände. Precis så som det ska vara. Och här står Niklas Bauer och helt enkelt kika ass. Men fångar ingen bäs. På jetfluga på Gilkro. Oj! Är det nytt projekt då? Det är ju CVC's wormweight som man ska kunna ställa på botten. Så jag gjorde en flytande som man ska kunna stå den på här. Ah, men hur blir det med kastet? Ja, medan jag ändå har din tid här nu då. Vad tror du det kommer vara den heta flugan på flugmarknaden kommande säsong? Bra fråga. Det var en jättebra fråga. Jag vet inte. Jag tror det kommer bli väldigt mycket ledat och väldigt mycket experiment. Fast så att din tail revolutionerade. Ja, men den är ju helt, så är det inget snack om saken. Och folk kommer börja ut mycket, säkert börja experimentera med den på spinbete och sånt där också. Men så folk kommer experimentera jäkligt mycket, det är nog det som är grejen. Skapa eget skit, du redan fantastiskt skapat skit. Det är ju magiskt. Nej, du drar ju vidare så vi får med det mesta folket. Och vem är det som kommer där? Nextline Philip! Mina kaffeskakningar är ingen lek. Jag får ta en lite längre fram. Som sagt, här finns allt. Från båtar till... Ja, allt och lite till. Ärligt talat, är du en riktig supernörd? Kom hit. Sluta krampa. Det är här du ska vara. Yeah.
är det ju så att jag är inte så här fruktansvärt glad i supermodern shit. Jag nu för tiden mer än tidigare, men i alla fall det här. MG Extreme 2 är förmodligen det sjukaste jag har sett i hela mitt liv. Det här skulle lika väl kunna vara en nyckelring som det kan vara en fiskare. Men skillnaden är att de flesta nyckelringar bibehåller ju inte en broms som kan nita en t-shirt. Alltså, vilket den här har. Riktigt, riktigt cool nyhet. Så att om du har extra små händer och gillar light finesse shit, det här kommer vara grymt. Underbara tacketsnackare. Jag brukar alltid snacka om att jag verkligen gillar grejer som håller. Och på den senaste tiden så har ju den stora tendensen varit finessprylar framförallt. Allting ska vara så lätt som möjligt så att du ska kunna ha så mycket känsla som möjligt på prylarna. Men när det kommer till gäddfiske, det är tillfället du egentligen verkligen behöver det. Det är när du håller på att fiska med spinnflugor. Då ska det vara light stuff som ska kunna göra hårda mothugg upp till runt 100 gram när du fiskar efter stor gädda med spinnflugor. Men när det kommer till att fiska beten runt 100-150-200 gram och helt vanliga jiggar, så alla dagar i veckan så egentligen, de funkar ju de här fina finessbönorna, men det är en jättefin finesse touch och det är hårda beten, tunga grejer, du svingar, du kastar. Det har en tendens att kunna ta ganska hårt tryck på dem. Fantasistan som kommer komma till vårkanten här, de har sagt till att det är inga antitangelringar utan det är robusta komponenter hela vägen igenom. Det finns en anledning till att den heter Beast. Och Fantasista som klinga är förmodligen en av världens skönaste och jävlasbön. Det är inget snack om saken. Aktionen är helt strålande. Tillbakagången, hur den svarar är... det är löjligt. Men då återkommer vi till den här faktorn att enorm hållbarhet, men det är oerhört mycket grövre. Så att om du är trött på de här pillipill-grejerna som du hela tiden måste vara försiktig med, Fantasista Beast kommer vara ett riktigt, riktigt jävla monster. Och jag vågar inte säga mycket mer för jag har inte fiskat med dem än, men jag känner ju till klingan så lite kan jag ju förljuga för dig. Nu är vi här igen. Alltså saken är, jag måste ju egentligen ta upp lite nytt shit. Och vad gäller abborre som jag har totalt snöat in på den senaste tiden, så har det ju faktiskt kommit ett nytt märke på svenska marknaden från förra året. Hösten förra året. Bite of the Bleep. Jiggar för endast abborre i roligt nog. Vilket egentligen ingen annan gör. Nej, faktiskt inte. Bara jiggar kan få görs på det. Kan man det? Ja. Kan få göra det också. Ja, kan. Ja, vissa färger. Så är det. Men, som sagt, det är inte bara så att han är gangsters fuck, utan första året så släpper han ett jättefina jiggar, vilket jag tyvärr inte har hunnit täcka förrän nu. Men, redan i år så kommer han en brutalare mer nyare, helt enkelt. Med massa offset-fickor och grejer. Och jag ska faktiskt gärna här och få prata om det här. Ska jag reklam? Äckligt, jag vet. Men så är det, det är bra. Vad är det för någonting du har gjort speciellt med modellen? Förutom offset-fickor? Förutom offset-fickor har vi tagit en lite djupare buk på den här. Så den går lite ner djupare. Vilket gör att den får en lite mer vaggande gång. Lite belly flash gång. Sen har vi släppt dem med lite mer naturtrogna färger. Så det är lite mer klarvattensfärger. Jag brukar säga det många gånger om många som fiskar. Både framförallt de gillar de här starka polariserande och olika. Men faktum är ju att naturtrogna färger är riktigt stor fisk. Mm. Det finns ju en anledning till att stora fiskar. Precis. Och många tar ju på motorn och blåsimplar och sådär. Exakt. Och den är lite, man ska väl föreställa att det är smolt eller löja på något sätt. Lite löja smolt faktiskt. Det är det jag vill ha. En lite större variant. Det blir en ganska härlig flash, speciellt med den blåa förändringen. Ja. Det som är bra med den här då, därför vi tog ner den i buken, om man säger silhuettfiskare, är ju mer för att den väldigt flashar mera, då får du en större silhuett underifrån.
Så det kommer synas lite mer. Om den viggar lite mer. Om den viggar lite mer. Istället för att de nästan bara är så stabila. Och skärten går. Och padden går. Och nu får den lite mer hela. När den tar och den får lite djupare buk. Blir det någon skillnad på dem? För att nu för tiden så är det ganska många som kör som sagt offset. Och det har du förberett. Men blir det någon stor skillnad på exempelvis om du kör ett jiggskalle ihop med djupbuk? Eller om du kör offset? Är det någon skillnad på gången eller så? Du kan ju få... Så kör en vanlig jiggskalle så kan du få mera att du tar bort gången där du kör en offset. Då ger du liksom hela betet lite gång. Ja, det är ju klart. Så det kan ju vara det som är skillnaden om man kör en offset som är typ en Texas mot en traditionell vanlig jiggskalle. Ja. Ja, det är så jävligt intressant. Precis, så du får ju mer att padden går med en vanlig krok. Kör en offset, då ger du mer liv till hela betet. Lite mer avsvärd. Då får du röra sig. Det som är så jävla roligt är att när det kommer till gädda så är det första jag tänker. Ja, men det här mönstret kommer göra att det här rörelsemönstret. Men när det kommer till abborre, det är uppenbart som fan. Men man tänker ju inte på det här. Och du är då som abborre-expert. Helt enkelt tipset till fönstret. Testa dropshotta och Texas. Just när det blir kallare vattnet. Man vill presentera betet lite längre tid för abborre när det blir kallare. Testa dropshotta på branter och kanter istället för att fiska snabbt ifrån med en vanlig traditionell jig. Jag hör att jag och Bite Oblique måste göra en tackelsnack när vi fiskar abborre och han faktiskt lär mig. Varför inte? Jättegärna. Kom gärna upp. Skiter vi där, Edvin, med mat runt munnen. Kan vi summera den här mässan? Och... Jag har ju gått runt och ljugit och sagt att det här är förmodligen, om du är en fiskenörd så är det här den absolut fetaste mässan du kan åka till. Det kan hända, så jag har varit riktigt bra. Om du jämför med sportfiskemässan så där, hur mycket mer freaks är här? Ja, det är väl lika mycket, det är lite mysigare stämning här, lite mindre. Det är nice. Ni ska veta att hans andedräkt luktar bara lök och bröd. Fy fan. Och med de orden så avslutar vi från Sun City 2016. Jag hatar hur det ser ut på det här avsnittet. Och helt ärligt, tusen tack för att du helt enkelt faller titta och orkar lyssna på min undergörning och faktiskt är intresserad. Jag uppskattar det helt sinnessjukt mycket. Jag hoppas du har lärt dig någonting av avsnittet. Vad? Inte en aning, men förhoppningsvis någonting. Det här är ju som sagt en utvecklingsprocess och ja, så bra som Robo kommer jag egentligen aldrig kunna göra det, men jag ska försöka göra det bättre och bättre här med tiden när jag lär mig efterhand. Så att, tusen tack och tusen tack till alla samarbetspartners och fan, om inte annat, vi ses på sjön. Eller så ses vi här i YouTube-saken. Massa kärlek.